sådär. Nära på springa man ju kallvind. Nej. Det var ju Silva själv som gjorde det. Ja, man är tyvärr utesluten också det om man vinner felhinder. Men försök ändå att göra banan färdig. Så att du har stegrat lite över Silva. Ta lite lugnare tempo om du kan. Bravo!